Välkommen Robban. Jag låter dig börja på vanlig ordning som gästande. Säg om dagen. Ja, om dagen. Oj, om dagen är jag glad. Vi vann SM-guld i fotboll. Som djurgårdare, som barnspel är jag jäkligt glad över det. Satt en bussresa hit med ett gäng hockeygrabbar som jublar. Starkt att vända trots underläge 2-0. Det ska jag vara glad över. Stora förhoppningar inför matchen. Ganska snabbt märkte jag att oj, här kommer Färjestad trycka på. Så tar vi någon taskig tvåa tidigt. Det kostar. Färjestad bra PP där. Känns tufft att ta visningen. Känns inte riktigt som vi är noggranna i de situationerna. Och blir straffade i 4-mot-5-spelet. Sen känns det väl som vi har, eller vi har ju en puck inne. Där kan jag säga att jag inte är överens med den bedömningen som bedömt på Robin Norell. Att han ska ha en utvisning där. Där är jag och Putte Sjöberg och Johan Magnusson ganska långt ifrån varandra i åsikten kring det. Där, istället för att få energi så får man ju liksom icke-energi. Och den blir lite sur kan jag tycka. Sen i det stora hela så tycker jag Färjestad är bättre än oss idag. Jag hade nog förväntning att de skulle vara det mer spelförande laget också. Jag visste att vi hade lite skadeskjutet trupp eller avstängningstrupp kanske jag ska kalla det också. Så jag hade väl förväntning om att vi skulle ha lite snabba omställningar och ta lite det vi fick. Men vi spelade inte tillräckligt bra när vi fick vårt 5-4 där tycker jag. Och vi utnyttjade väl inte heller en 2-mot-1 situation eller 3-mot-2 eller 2-mot-1 vid något läge när Färjestad backe läste en bra passning. Men överlag så skapar vi för lite målchanser, tar några för många utvisningar för att vi ska kunna rubba Färjestad här ikväll. Så känner jag. Hoppe, HHR, ja. Ja, men precis, HHR, ja. Sett över 60 minuter var den bästa match tycker jag, efter vad, 16 omgångar. Bättre balans mellan försvar och anfall, lite lugnare spel. Vi studsade tillbaks efter en kanske mindre bra insats mot Örebro, så känns det som att, och det såg ut som att energin var tillbaks direkt igen. Kom ut starkt, bra powerplay idag, par mål där, många som krigar, offrar sig, Gurra Rydahl täcker skott igen och är liksom överallt och. Så ja, sätter vi 60 minuter, helt klart vår bästa match den här säsongen. Skönt att gå in med den i och. Jo men det är alltid skönt att gå in i ett uppehåll med att få ta sista matchen precis innan. Det bara är så. Det, jag tror att det mesta är mentalt. Att man får en skönare känsla bara. Robban, hur gick det med Erik där? Valle Valtron. Ja, nej, han är skadad. Ja, så han blir borta ett tag. Vi får väl se vad undersökningen säger. Men någon form av ledbandsskada misstänker jag. I knät. Pigg, alert, kul, otroligt, han är ju stark, alltså han är explosiv, han är stark, han är bra i åkningen, han kan flytta på folk och åka in i folk. Det var riktigt kul att ha honom tillbaks, måste jag säga. Han gör oss både spetsigare och bredare. Vad säger de med Per Åslund som fortsätter att producera? Har han varit i bättre form någonsin? Ja, det kanske han har, det vet jag inte. Men farbror Åslund ser spelsugen ut. Och klart han missade mycket av förra säsongen med hjärnskakningen och hade ju inte så många matcher i kroppen. Så han har revanschsugen, tror jag, sugen på att spela igen. Han har sett bra ut för det mesta hittills än så länge. Några ord till om ert powerplay med bäst i serien så här långt och gör 2 mål idag. Ja, men det är viktigt och just att vi fick utdelning direkt på första PP:et är ju alltid skönt för att då får vi också ledningen i matchen då. Så att, det har varit bra. Allt sånt där går ju ofta, det går ju lite i vågor, PP, boxplay. Men i det stora hela, eftersom vi ligger där på en första plats, så har det ju varit bra. Varför är det bra? Ja, för att vi gör mål.
Ja, men det finns en del jäkligt skickliga spelare där. Jag tycker Lillis är skicklig, Marcus Nilsson med pucken, du har Lindqvist som också är skicklig plus skottet, du har Blammer som törs slå passningar som är borra sig igenom motståndarna, så det är liksom individuell skicklighet ihop där, och även Ryno då, så att de bitarna ihop har gjort det bra för oss. Robert, vad fick du för förklaring till den här, när ni hade målet innan, att ni fick spela så länge innan utvisningen blåstes, eller vad man ska säga? Ja, jag har inte fått någon förklaring. Ingen? Nej, ja, nej, ingen förklaring, så att jag får väl passera domarrum och lyssna och sådär och se vad de har tagit. Men jag spelade ju upp, självklart så spelade jag upp den sekvensen på videon själv i tränarrummet. Mm. Satt och tittade på den. Och ingen utvisning, den är helt felaktigt tagen. Så att, jag kan inte förstå det. Jag såg ingen arm uppe. Nej, jag får passera domarrummet, jag är väldigt frågan. Tycker du att det här uppehållet nu, Robert, kommer läget liksom i den läget ni har varit med mycket skador och avslutar hem en tung trend? Jo, men det får jag säga att vi behöver ju ja, dels komma ihop oss igen och hitta tillbaka till vårat sätt att spela. Vi behöver höja oss i våra special teams som var framgångsrika i början. Jag tycker vi behöver tävla hårdare och bli det Djurgården vi vill vara. Vi var det i inledningen av säsongen och var framgångsrika och långt framme. Nu tycker jag har vi tappat lite. Det absolut är det ju också för att vi har fått lite hack i skivan, fått lite gubbar borta. Men några matcher innan den här tre raka torskarna så tycker jag att det har hackat. Men vi har kommit undan med några resultat. Och, ja, vi behöver verkligen jobba på och träna rätt och på rätt saker här i uppehållet. Då tackar vi för ikväll. Tackar. Grattis, Poppe. Tack, Robin. Sköt om det. Ja, detsamma, gubben. Presenteras av Karlstad Energi. Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikarlstad.se